Morgon och välkomna till en ny vlogg. Alltså, jag bara ser kameran när jag ser ut och så bara, skit i det. Jag hoppas att ni mår super, super, super bra. Det gör jag. Ja, så gott som det går helt enkelt efter allting som har hänt. Just det, jag ska skriva upp det också. Jag håller på att skriva en to-do-lista just nu. Och det är ganska mycket att göra efter att mitt liv typ har stått still. Eller mitt liv har ju inte stått still för jag har haft fullt upp med plugget. Men det roliga är att jag gjorde ju... Alltså förra veckan var det så sjukt mycket med plugget. Alltså det var helt galet. Och jag har ju gjort uppgifter både för förra veckan och den här veckan. Så den här veckan är det ju väldigt lugnt med plugget istället. Vilket är skönt för då hinner jag fixa hemmet. Jag har jättemycket att fixa. Och... Vi ska dra iväg och handla. Det kommer för sig visas i en annan video. Som har kommit upp före den här. Förmodligen. Ja men ni ser ju. Jag är ju rörig som vanligt. Det ingår i att heta Ellie. God morgon. Skål. Nej. Men det kommer bli en riktigt bra dag. Klockan är 7:10. När Mellon ska till förskolan. Då passar jag på att dra iväg och handla. Och ja. Vi har listan här att beta av. Det får ta de dagar det tar. För att det är så helt enkelt. Ellie, kan du vara mindre rör ibland? Nej, det kan jag inte. Det är så här det är att vara Ellie. Men himla kul att du tittar på den här. Och välkommen hit. Tack för att du lägger din tid på att kolla på röriga mig. Och tusen tack till alla nya prenumeranter. Alla likes, alla kommentarer. Super, super, super kul verkligen. Ni hjälper mig jättemycket till att bara fortsätta. Ni peppar mig också, om man säger så. Och jag får så sjukt mycket fina och bra tips ifrån er. Vilket jag verkligen uppskattar. Okej. Nu ska vi göra morgon här. Gott. Äpple. Äpple. Äpple, jag sitter här och jobbar lite grann. Så kom han hit och satte sig. Så tänkte jag, nej, han kan ta ett äpple. Han har redan fått flaskan. Så han kan vara lite dålig på att äta frukost. Ja. Vad är det? Kommer han? Ska du vinka? Nej, men det är ju bara äpplet, gubben. Är det gott, eller? Jo, jättebra. Fan är du då, spindelhelvete? Fan, jag får panik. Viggo! Kan du hämta en flugsnälla eller någonting? Kan du hämta någonting så jag kan ha ihjäl den, eller? En sko! Vad fan som helst! Tack. Man ska bara hämta grejerna.
Elli. Sen som vanligt. Nej, jag är inte jättesen, men en kvart. Herregud. Ja, jag ska lämna Melli nu och sen så drar vi iväg och handlar. Och det kommer komma på en annan video som sagt. Och vi ses efteråt när vi fortsätter. Alltså är det någon här som har... Redan innan jag startade den här vloggen, när ni såg min thumbnail eller whatsoever, är det någon som har funderat på vad den här vloggen kommer innehålla? Jag tror att varenda en har väldigt rätt, kan jag säga. Så här sent som man sätter på sig bältet, men nu blev det så idag. Akta dig, lastbilen, jag bara... Okej. Alltså har ni tänkt på en sak? Den här låten precis, alltså jag fattade inte innebörden av det förrän jag var vuxen. Alltså så sjukt. Jag trodde på riktigt att mamma, alltså mamman var med tomten, inte pappan. Alltså det här tog mig 37 år i livet, nej men 35 kanske. Oj. Så kan det vara, ibland är man lite sen, ibland är man tidig. Eller jag vet inte om jag någonsin var tidig, men sen i alla fall, det är jag bra på. Eller tidig i tid, passa tid, då är jag fasken tidig, innan jag fick mellon. Sen gick det ut för där också. Åh herregud Elli. I know. Nu är vi framme i aningen, hörni. Kompisar, vet ni vad? Snart. Riktigt jäkla snart. Vad är det för datum idag? Idag är den 25. Och shit, i löning, men jag åker på morgonen. Det är bra det. Om 2 dagar öppnar Costco. Alltså förstår ni? Alltså jag är så hypad inför att Costco ska öppna. Och jag sitter som en pensionär och kör just nu. Okej, Costco öppnar om 2 dagar. Jag ska inte dit förrän den 5 november ska jag dit med Lina och Joanna. Det ska bli så jäkla kul att göra det. Kolla, där är den. Costco, I'm longing for you. Alltså jag har alltid liksom tänkt, när jag har sett Costco på såhär alltså i Amerika, jag bara, alltså jag vill ha Costco. De har ett däckcenter också. Undrar om man kan åka dit och byta däcksen, eller? Nej men herregud. Oj. Det ska bli så roligt. Superkul. Men nu ska vi inte till Costco, vi ska till Lidl först. Jag ska göra allt jag kan att försöka följa mina listor den här gången och inte köpa mer än det. Men jag vet redan nu att jag kommer fejla, eftersom att jag ändå vill köpa lite grejer till Viggos härliga Halloween. Så vet jag att jag kommer fejla redan i förväg. Men det gör ingenting. Panten tar vi på Willy sen, för vi ska ju dit också. Så, någonting som jag har märkt är att förut, vet, när jag var ute bland folk så ville jag inte vlogga. Speciellt inte butiker. Nu när jag gör det här så pass ofta så är det så här, det spelar mig ingen roll längre om jag filmar ute bland folk eller inte. Och det är ganska skönt. Det är också tack vare er. Läsa den här i en porr. Halloweenpasta, inte det kul? Jag har ingen aning. Jag vill ta fram min köplista här. Vi kan köpa sån här pasta till Viggo. Spooky vanilla. På att han vill göra någonting utav. Eller vad tror ni? Åh jävlar. Det ser lite mögligt ut här. Ska han vara det? Den här kanske. De ser väldigt mögliga ut. Den där är ju gigantisk. Det pallar inte jag. Vi tar den här, tror jag. Det här blir väl skitbra. Kan han göra någonting utav skapen. Så. Jag tror att vi får ta potatis på Willys. Jag hade skrivit upp det på Lidl för att det var billigare här. Men det var fast potatis och jag ska faktiskt ha mjölig den här gången. Eftersom att jag ska göra någonting med mjöl i mat. Nu ska vi se. Halloweenpumpa har jag skrivit upp. Fan, jag skulle ha en blomma också. Vart har de dem då? Det kanske är där borta. Den här är faktiskt också väldigt god. Vi tar 2 sådana. Mums. Nu hade de inte den som jag tänkte köpa. Får kolla på Willys istället då. Läggdags, och här har de hästar, dinosaurier,
flygplan. Och här Askungen. Den ska jag nog köpa till Melli. Magneter. Alfabetiska magneter. Så ska vi. Nu drar vi och betalar. Det är vart det här är sånt. Får vi ta resten på Willys. Är det någonting mer här? Gud, jag har en Halloween-grej till. Det går fantastiskt. Halloween-pumpa. Hjälphemmen fanns inte. Växt Halloween-kruka fanns inte heller. Blöjor fanns inte heller. Potatis på Willys. Jag kommer glömma det här. Måste skriva ner det. Det blir lite trångt när det blir lite trångt. Himmel och pancakes. Höll jag på att tappa grejerna. In med sakerna i kylen. Fullproppad. Crazy. Vet ni, jag har beställt ett nytt skrivbord från Ikea. Det ser jag fram emot. Så att jag inte behöver belamra det här med skola och jobb. Ska visa er. Jag har köpt ett från Ikea. Har beställt med hemleverans. Jag vet inte riktigt vilken dag det kommer hem. Men här är tanken att jag ska ha det skrivbordet. Och sen hade jag ju tänkt att jag ska ta in kattmöbeln som är ute på balkongen. Eftersom att Findus inte finns längre. Och Lovis kommer för att vara inne katt. Så tänkte jag att den kattmöbeln ska jag ta in. Frågan är bara vart jag ska ha den. För jag vill inte ha någonting nära mammas klocka. För att den kommer ramla ner då. Jag vill inte att den går sönder. Och frågan är om jag ska ha den i mitt stökiga rum. Alltså mitt rum är inte jättestort. Antingen här. Men här tänkte jag. Jag ska köpa en sån här leksaksspis till Melli. Som jag hade tänkt att ha här. Då kanske jag kan ha kattmöbeln här och leksaksspisen där borta av elementet. Eller så har jag leksaksspisen här. Jag får se lite grann. För att den här sängen ska ju så småningom också bort. För att han ska få sin en växarsäng. Och den växarsängen tänkte jag eventuellt ha längs med väggen där. Vi får se lite grann hur det blir. Kolla mina. Det är vikt. Men det är inte instoppat. Det ska vi också fixa. Men det jag ska göra just nu är att jag måste äta lunch. Eller det blir egentligen typ lite brunch för mig. Men jag ska i alla fall ta och käka. Lägga er på laddning en liten stund. Kolla hur shoppinghålen är. Och så återkommer jag om en liten stund. Klockan 13.30 ska vi hämta Melly. Det är inte förrän om 3 timmar. 10.30, 11, 12. 11, 12, 13. 3 timmar typ. Lite mindre än 13 timmar. 3 timmar. 13 timmar. Så vi hinner fortfarande hålla igång här. Jag ska sätta på mig ett par mjukisbrallor för jag behöver inte gå runt med jeans när jag är hemma. När jag har suttit med manualen här. Bra jävla länge kan jag säga. För att se om det går att lösa. Men jag tror tyvärr att det är någonting. Oj, nu smuts jag också linsen. Jag tror tyvärr att det är någonting som har hänt. När Mellon råkade få tag på kameran i morse. Men då är det så helt enkelt. Kan inte göra så mycket åt det, tänker jag. Kattlådan, badrummet. Just det. Älskar. Ja, men vi har i alla fall gjort 4 stycken hittills. Det är en bra bit på vägen i alla fall. Jag fick precis här meddelande om ett erbjudande från typ Nordic Ink tror jag att det var. Där. Just det. Alltså det är så tomt i det här badrummet nu när jag inte längre har min bajspall här. Alltså Findus toalett. Men grejen är så här att hans kattlåda kan vi inte ha nu. För att Lovis är ju kattunge och jag vet inte om hon kommer upp på den. Och jag har kattunge
lådor där nere. Nu ska jag lära mig att vlogga upp och ner också. Ge mig lite tid bara. Grejen är så här att jag provade att stoppa in det i programmet och där blir det rätt håll. Det är bara det att jag inte kan se åt rätt håll här. Men jag förmår att jag... Det gjorde jag inte. Så kan man ju göra någon annanstans. Jag behöver sätta på en maskin med tvätt. Så att vi får gjort någonting nu när vi håller på här och vloggar idag. Det är ganska skönt på så vis när Mellon är på förskolan. Jag får ganska mycket jobb gjort. Ni ska nog inte se min klädkammare här igen. Nej. Japp. Den blir ju som den blir, tänker jag. Nu ska jag dra fram lite kläder här så att vi kan tvätta. Alltså, det är ju alltid sjukt mycket tvätt. Har ni tänkt på det? Ni som har... Alltså ja, även fast man lever själv så är det mycket tvätt. Men herregud, är man en vuxen med 4 barn så är det förbannat mycket tvätt alltså. Crazy. Crazy, crazy. Förväntning. Vad är det här för hårt? En jävla keps. Alltså förlåt, jag kommer vänja mig vid att filma upp och ner. Jag gick ut på nätet direkt och kollade om det fanns en ny kamera och det fanns det inte. Så jag får helt enkelt vänja mig vid att filma upp och ner. Och alltså, det är jättekonstigt för att hela... Ni kan få se så här. Ser ni? Och jag kan liksom inte fixa det. Däremot om jag vänder på den här, ser ni nu? Nu är det ju vanligt. Men så fort jag, för att man flippar ju den här för att se sig själv. Så fort jag flippar den så är jag upp och ner. Och nu ska man liksom komma på att man ska hålla kameran. Alltså, ja. Men grejen är så här att den här kameran går typ inte att köpa längre. Och jag vägrar ge upp den för jag tycker den är så jäkla bra. För grejen är så här att jag känner mig lite anonym med den här. För den är liten och smidig. Om jag skulle ta min andra Canon-kamera. Den som heter Mark III tror den heter. Om jag tar den och vill ha fisheye på den, då måste jag köpa ett stort, vet, sån här fisheye-lins. Och då blir det helt plötsligt, då blir jag ju inte lika osynlig längre. Men jag kanske kommer dit sen, men just nu är jag inte där att gå runt med en jättestor kamera och filma ute. Här hemma skulle jag kunna göra det. Men den är inte trasig kameran och när jag lägger in det på programmet så är det åt rätt håll. Det är bara det att den här flip-grejen har gått sönder. Och då är det så. Det var ju mitt fel, jag hade lagt kameran på ett för långt, alltså det var för långt ner så att Mellon kunde få tag på den och det är därför den har gått sönder tror jag. Vi har hela det här att fixa. De här skulle vi kunna lägga bort så att inte Mellon ser dem. För det vill jag inte att han gör. Vi lägger det här. Kommer ni ihåg att påminna mig sen att jag har lagt hans grejer här eller någonting? Jag har redan vikt lite. Det är lite kaos här som vanligt. Nu är frågan hur jag ska göra med den här kattmöbeln. Jag kanske ska börja med att ta in den. För att jag behöver ju tvätta av den. Alltså jag behöver ju tvätta dynorna. Här är Mellons favoritleksak. Det är min garderob som han tömmer. Skruva fast mammas klocka lite mer. Alltså jag fattar inte varför jag har den där egentligen. Det är så typiskt mitt minne från mamma. Jag använder den inte för att den låter som en kyrkklocka. Vi gör så här så länge bara, tänker jag. Sen får jag fundera ut någonting med den eller kattmöbel. Men det är ganska mysigt att ha en kattmöbel precis vid fönstret. För då kan hon ligga där och kika ut, tänker jag, sen när hon kommer. Vi kanske ska ta och fixa balkongen på en gång. Först ska jag bara ta den här lilla grejen. För att jag ska ha den till de här. Till min avocado planta, tänkte jag.
Ja, men så här. Jag är faktiskt rätt nöjd. Det där ska tvättas för det är Findus-filtar och Findus-grejer. Sen är det lite krukor där. Och det är lite krukor här. Och sen gjorde jag bara så här inför nästa säsong. Men jag tycker det är bra. Sen tänker jag att man skulle kunna ha någon pumpa här kanske. Och någon pumpa typ här kanske. Eller ja, jag vet inte. Vi får helt enkelt se hur det blir. Men än så länge känns det bra. Men tomt. Där var ju Findus möbel innan så han kunde ligga och titta ut. Ja, det blir nog bra. Det blir nog bra. Nu har vi bara allt annat kvar att fixa. Nu drar vi. Hämta Lilleman. Inte hunnit med speciellt mycket. Jag har laddat gear eller laddat kameran. Så det regnade ut, men vi gjorde det inte. Okej, vi ska hämta Melli och sen ska vi hem och fortsätta städa. Jag satte mig ner och jobbade lite grann. Massa med igen och igenom. Men det har gått bra. Jag satte mig och gjorde det. Vi ska fortsätta hemma. Jag kommer nog även fortsätta. Åh, jäklar, det var det jag skulle kolla. Jag fick ju så här meddelande från posten angående min IKEA-leverans. En traktor, ja. Då. Alltså grejen är så här. Jag tänker på riktigt. Har man tid att fixa alla klädhögar hela tiden, då har man för mycket tid. Men jag tänker att Mellons kläder, absolut, det ska vi få in i hans lådor. Och de är ju här. Och de är ju så städade och fina. Men det är skitsamma. Det spelar inte jättestor roll. Ska du ha din kossa eller? Kanske inte. Det gick ju fort. Nu är det ju då bara mina kläder kvar. Alltså. Kolla min garderob. Där längst ner kan jag inte ha någonting. För att Mellon är där direkt. Och river i det. Eller hur? Hör du? Ajabajabaj. Du får inte ta i kontakter, hör du? Ja. Nej, precis. Det är ajaj. Frågan är om jag orkar fixa det här. Eller om vi bara skiter i det. Kolla, här är din motorcykel. Skit i den då. Där. Så. Åh, det gör så fint, Ellie. Ja. Det gör jag. Med det här. Alltså, egentligen. Oj, ramlar inte ut nu. Egentligen är det ju ingen som vet om det här. Jag kan ju lika gärna välja att skita i att lägga upp det här på min kanal, så vet inte heller ni om det. Men eftersom att jag är den här överärliga Ellie, så visar jag hur det är. Och min garderob. Jag menar på riktigt. Ni kanske till och med tycker om att jag gör en rensning av min garderob någon dag, eller? Tänker jag.
Jag menar, för att kunna rensa då behöver jag göra lite stökigt också. Jag ska till förskolan imorgon. Skitbra. Nu är frågan vad jag ska lära ut av alla de här nisse-sakerna. Det här ska ju till köket. Nisse, badrummet. Och det här är ju till Lovis. Nisse. Vart ska vi lägga dem för att komma ihåg dem? Vi lägger dem här med hans andra grejer. Där fick de inte plats. Jag är inte där heller. Jag får fan inte plats någonstans. Där flög han som är vant. Så. Nästa omgång med tvätt. Ska vi hänga tvätt? Och inte på bilen, Mary. Du kan ramla. Jag har hängt, eller tvättat lite mycket tvätt för att jag får inte plats. Jag har redan kört två maskiner. Det här var tredje maskinen, så nu är den där. Alltså den tvättställningen jag har, den är egentligen aldrig framme annars. Men nu är den framme. Och nu håller jag på att tvätta mattor också. Men de hänger jag ju på dörrarna. Så det spelar ju ingen roll. Men du har i alla fall kört fyra maskiner då. Klockan är 4:30. Vad ska jag påbörja nu? Kanske ska sätta mig en liten stund bara. Jag tror att jag gör det. Jag sätter mig en liten stund. Ta ett glas julmust. Jag börjar göra en hel del i alla fall. Nu ska vi kolla här. Vad vi har kvar. Min lilla lista. Kattmöbel. Balkongen. Sovrummet, alltså kläderna där. Dammsuga, eller halva typ. För att jag har inte gjort vardagsrum ännu. Eller sovrum. Skura golv kvar, plantera om. Mammas grav är också. Ja, just det. Kolla, det här är så typiskt mig. Tut tut! Nej, tut tut! Tut tut! Här, höll jag ju på. Och sen när jag väl gång håller på med någonting så börjar jag med någonting annat. Alltid. Det här ska ju också härifrån ju såklart. Det här är det som ska till mammas grav. Jag kan ta det på sig. Skulle kunna kanske gå dit imorgon. Aj, aj. Du ska inte ha vitlök. Melli, kan inte du komma hjälpa mamma städa? Det brukar han ju ändå gilla. Stackars Enik bara slänger runt här med mig i hemmet. Men alltså, förra veckan gjorde jag ingenting hemma i princip. Och helgen så var det bara kaos. Och nu känner jag bara att nu är det dags att göra någonting. Sen behöver vi även tömma den här inför att Lovis kommer. För att hon ska få klättra på en Findus annorlunda. Chipsrör där uppe. Alltså, förstår ni om man hittar det hemma? Fattar skattkammaren liksom.
plats. Det ser ut som en ny möbel. Undrar hur länge jag får vara så här. Problemet är bara allt, alla skor som jag lägger här, mellanskor. För att han gömmer ju dem om han når dem. Så jag vet inte riktigt vad jag ska ha dem. För att Lovis kommer vilja gå där uppe i. Kanske ska ha en kasse med hans skor här någonstans. Jag vet inte. Jag får fundera lite på den. Eller om ni kommer med tips. Jag har ingen aning vart jag ska ha hans skor. Nu är jag svettig kan jag säga. Fruktansvärt svettig. Jag stannade inte ens upp och tog paus. Men vi tar en paus nu, tänker jag. Lite julmust. Tog jag julmust sist? Nej, det kan jag inte ha gjort. Det borde jag komma ihåg. Eller jag kanske. Skitsamma. Undrar hur gammalt det är. När går det ut? Går ut 26 januari 2023. Det här är ju sjukt. Förstå vilken skattkammare. Behöver inte köpa någon fredagsmys. Jag måste sätta på min t-shirt för det är så jäkligt varmt här. Älskling, det där är fortfarande ingen studsboll. Kolla mitt hemmabygge. Den här, han har ju skakat den som har gått sönder både där nere och här. Och här, jag tog en alldeles för lång skruv som inte gick så det här liksom Jesus-tejpat den istället. Och så hade ingen ren matta hit heller. Nu är jag mattor så imorgon kanske kommer en ny matta här. Sen har vi allt det här kvar. Vi har mycket kvar här. Vi ser här. Den är fixad. Plantera om, skura golven. Köket är... Allt det här, yes! Åh, herregud. Tack, Emily. Jesus Kristus. Nej, men gud. Snorar jag också. Okej, en till. Åh, herregud. Sjukt gott. Fy. Vad gott. Och så enkelt och så snabbt. Mamma har ingenting i munnen. Hej. Va? Nej, mamma kommer ut istället. Har du en boll? Vad är det för färg på bollen? Oj, den kan fortfarande inte studsa. Åh, herregud. Klockan är alldeles strax 6:30. Jag håller på att baka en bröd. Jag ska testa ett nytt. Jag fick ett tips från en tjej som heter Pernilla. Om att testa ett bröd som är på... bakpulver. Så det har jag precis stoppat in i ugnen. Och vi har duschat och badat. Jätteskönt. Melon är ju sådär. Nu ska vi se att jag håller den här kameran rätt också. Melon är trött. Men jag ska försöka hålla honom vaken en liten stund till. Så jag ska ge honom ett nybakat bröd så fort det är klart. Här kan ni se hur det ser ut. Det här är utan jäst. Oh, ja, min ugn är ju så ren också. Men där. Det är bröd utan jäst. På bakpulver istället, det sa jag kanske redan. Och jag har gått runt här och smånallat ifrån den här middagen. För den var så snuskigt god. Det blir inga rester kvar här. Så vart? Får du stå på stolen? Melin? Pumpa. Ja, pumpa, men får du stå på stolen? Mamma pratar med dig. Men, får du stå på stolen? Så är jag. Får inte stå på stolen. Bra. Pumpa. Ska vi skära den med Viggo imorgon kanske? Ny dag, nya möjligheter. Igår kväll så bakade jag ett nytt bröd. Som jag fick tips om.
i alla fall. Det är slut nu. Alltså. Det var så gott tydligen så barnen åt upp det. Kolla här. Jag har köpt en kalender till Melli. Från Astrid Lindgrens adventskalender med massa pyssel och grejer. Det ska bli jättekul. Jag har inte funderat desto mer på hur vi ska göra det här. För att, ja jag vet inte, vi får se. Men den står så fint här. Och jag tänkte ju att jag skulle bära ner Findus sandlåda eller kattlåda. Och ta upp en annan till Lovis. Men Johanna berättade igår att Lovis går på. Hon har likadan låda, sina stora katter. Och Lovis går på den lådan. Så jag ska bara köpa ny sand. Och så får den hamna tillbaka i. Vad heter det? Badrummet sen. Om 9 dagar kommer Lovis. Åh, hon är så fruktansvärt fin. Hon är ju typ sköldpadda. Det absolut första jag ska göra nu. Jag har precis lämnat mellan på förskolan. Det är att rigga min säng med värmefilten som jag köpte för länge sedan. Varje kväll, alltså jag fryser ju så galet mycket. Ni som har följt mig länge vet det här. Och varje kväll när jag ska gå och lägga mig så bara shit, nu har jag glömt den där igen. Så nu ska vi rigga den. Så att jag inte behöver glömma den någon mer gång. Är tanken. Nu ska vi se timer. On off. Vi måste ju känna om den är något bra den här. Tänker när man har täcket ovanpå sig också. Jag som har mina 2 täcken dessutom. Vänta. Oj, tänk jag kommer sova som en drottning här. Och så var det det här förbannade stöket i köket som blir jämnt. Blä. Jag håller fortfarande på att koka min gröt. Jag tänkte äta risgrynsgröt till lunch. Jag var så sjukt sugen på det så bara, ja, det ska jag äta. Och sen har jag lagat världens diss, usch. Men jag ska vänta på gröten några minuter till. Alltså jag är så trött så jag ska nog äta gröten och sen ska jag gå och lägga mig en stund. Klockan är 11:30. Fy fan, alltså jag har stått och lagat skitmat i flera timmar. Eller ja, gröten har inte varit skit, men fy. Och vet du vad jag fick precis? Jag fick hem så här Nissen Julius. Gud, jag ser ingenting. Jag fick hem Nissen Julius första årets upplaga av Nissen Julius. Och så här brev här i som man ska klippa och rulla ihop. Och sen är det en nyckel till nissen. Och sen är en liten träbit som det står love på. År 1 står det på här. Åh, vad gulligt. Nästa år blir år 2. Vad gulligt. Det är min kompis Emma som är Nissen Julius. Så det ska bli så jäkla kul. Jag har ju längtat att få ge det här till Melli. Och förra året var han ju för liten. Förmodligen är han för liten även i år. Men jag tänker att det spelar liksom ingen roll. Det är själva så här nyfikenhetsgrejen. Och han har ju redan hittat Nissens grejer. Och låter dem absolut inte vara i fred. För jag la ju dem här inne. Och han håller på att pilla på det här hela tiden. Så här har jag lite grejer. Nej, det här ska bli riktigt kul. Faktiskt. Gud vad gott. Så får den stå en liten stund. Så kolla. Så gott. Jag har gått runt och städat här nu tillsammans med alltså lite speed cleaning på Instagram. Det var väldigt länge sedan jag gjorde det. Så ni har inte fått vara med. Men jag har det här kvar och så har jag gjort där. Så länge. Ja, det kommer ju se ut så här en kvart. Ni vet ju hur jargongen är här hemma. Hur det brukar vara. Men bättre det är att man måste städa lite grann då och då såklart. Hur tråkigt det än må vara. Kommer ni ihåg, det var inte så länge sedan jag städade just den här bänken. Men det här har jag en förmåga att alltid bli jättemycket. Har du fått lite energi? Springer du? Hehehe.
Vi måste åka iväg och köpa nya lampor, för de här har gått, ser jag. Oj! Oj! Nej men gud. Här sitter de tänder längre, mamma. Kolla, här sitter de tänder, kolla. Ja. Nej. Kabeltandar tiger. Det ser som... Hur ska man... min pumpa. Och så två stjärnor här. Vet du, det är så bra, för vet du varför? Nu är det Halloween. Kolla. Nu är det Halloween. Nu är det jul. Perfekt ju. Jag tar den åt honom. Tappar din potatis. Men du bara sitter och kollar nu. Åh, oh, det här ser också läskigt ut. Ja, det är det. Oh! Vad mycket vet du vad jag skulle göra? Du måste hålla den rakt. Kom här, ställ dig här. Min ska också synas. Okej, okay, så lägger vi din där. Står den bra där så? Ja. Ja, det gör den faktiskt. Så är det okej. En läskig pumpa. Man måste lägga dem här nere, för de har varit på hoppas nu. Ja, så är det. Då var det förut, så är det nu. Kan du spänna, ta ner din lillebror? Mm. Pumpa ner. Men kom, kolla här, Mellie, så ska vara pumpan på balkongen. Sådär, titta. Britta. Kom och titta på pumpan, Melli. Melli, kom och titta på pumpan. Kom här. Här är pumpan, kom och titta. Här är pumpan. Ser du? Där är pumpan. Där var det bra. Var det bra där? Får inte ha din också där? Nej, jag vill ha min där borta. Det var jättefint. Pumpa! Pumpan! Det blev skitbra, tänker jag. En varsin pumpa. Hans på framsidan, min på baksidan. Nu ska man bara städa den här lukten. Alltså, det luktar. Akta knivan där, Viggo. Det luktar inte gott utan pumpa, kan jag säga. Jag ska ta och städa här och så ska jag lägga mallon alldeles strax. Oh.
beställt. Åh, shit vad tungt. Vad man har beställt. Oj. Müsli bars till barnen. Oj. Oj, oj, oj. Massa olika så här müsli bars. Vad är det för något? Tack, tack. Dark chocolate berry. Oat power. Almond caramel. Alltså mandelkaramell. Det här är också sån här. Bars. Alltså så att barnen får i sig snabbt. Oj, just det. Jag har köpt jävla musta. Jävla musti, jävla musti. Oj, vad många med le. Och här är en till sån här müslibar. Och här är en till müslibar. Och här är en till müslibar. Här är en till müslibar. Alltså, det är inte överdriva, eller? Nej, va? Och sen är det två till såna här. Chocolate crisp bar. De kan vara där, Melly. Okej. Okay. Kolla här, mamma köpte dig då. Ja. Vad är det? Ja. Tack, tack mamma. Akta dina fötter där nu så att du inte gör illa dig, Mally. Oj, ja. Eftersom att inte, om jag har de här framme så äter barnen upp det direkt. Så jag lägger faktiskt in de här i min kylhusen, i min garderob. Jag har en egen hylla i en garderob som jag gjorde för det här. Men nu jag tror inte jag kommer få plats. Jag har en hel snack kvar från sist när jag beställde. Och det här är Naked Peanut Delight Raw Food, Raw Fruit och jordnöt. Den här dagen blir spännande. Alltså jag har så mycket jag tänkt att jag måste hinna med att göra medan Mellan är på förskolan. Och jag inser redan nu att jag kommer aldrig hinna. Men ja, jag hade först tänkt att jag skulle laga en förbaskat jäkla mycket mat när han är på förskolan. Men så kom jag på att jag har ju massa annat jag behöver göra också. För det första så ska vi snart iväg till, eller snart klockan är halv åtta. Och om en timme ska Mellan till förskolan. Och direkt då åker jag med Viktor till hans skola för att det är utvecklingssamtal där. Och sen, ja, är dagen igång. Men redan där försvinner en hel del tid för min matlagning. Så vi får helt enkelt se hur det blir. Och idag kommer ju leveransen från IKEA. Det stod att, alltså med postmord. Jag vet, man får inte säga så, men jag säger så i alla fall. Jag har ytterst lite förtroende för dem. Det stod att det skulle komma mellan 17 och 22. Och i mitt huvud säger det så här att ja, de kommer komma 22, så vi kommer inte ens hinna fixa det här bordet. Men jag ska tänka positivt och kommer komma klockan 17 och så hinner jag montera upp mitt kontor och fixa ordning. Jag har ju min skrivare som står där, kommer nog den som Peter kommer lämna. Jag har fortfarande inte installerat den för jag tänkte att jag tar den när jag har mitt skrivbord. God morgon, jag har beställt i appen. Tack. Jag vet inte. Jag tror att han pratade i den, men jag kör fram och säger bara. 7 minuter kvar. Jag som sa, vad beställt i appen? Jag bara, tack. Bra mamma. Var beställt i appen? Jag bara, tack. Cringe. Var det cringe? Ja. Jag har 9745 i den här, men jag hörde inte dig för du var lät dina högtalaren längre bort. Så därför jag bara, ja tack.
Vad sa du? Tack. Tack. Kom igen. 10 sekunder. Va? 10 sekunder till en slut. Den 27 tionde? Ja, men det, ja. Ja, det är idag. Den sitter idag. Ja, om det står den 27 oktober så är det ju idag. Jag glömde ju givetvis den här långa tändaren hemma som jag plockade fram. Jag glömde den i alla fall. Så ja, jag fick ju stanna på macken och köpa en liten tändare. Kom här. Nej men gud, det är fasaner här. Kolla. Är det fasankillar båda två som ska slåss eller? Har du haft någonting? Jag tror att det är fasaner. Aldrig sett såna här. Nej. Chas. Kolla vad den springer. Ja men det är dit jag ska din fuling. Kolla här. Så om du klipper det här Viktor. Ser du? Om du klipper det med den här saxen. Så kan jag plocka bort lite löv och lägga dit den här nya grejen. Så klättrar ifrån den eller springer ifrån den. Nej. Vill du lyfta den som är grön? Vi har stått här och pratat om mormor. Jag frågade Viktor om han kommer ihåg henne och det gjorde han ju ganska mycket. Nej, påsen ska jag med mig hem. Vi har varit på utvecklingssamtal och alltså jag måste bara säga att han går på en riktigt bra skola. De verkligen så här hjälper och ni vet ju redan att Viktor har sin Asperger precis som jag har. Och det är någonting som skolan inte visste om. Och jag blir så här förvånad över att inte hans högstadieskola har gett det vidare till gymnasiet. Så nu när de så här bara, aha, det var som att de förstod nu. Så nu ska de omgöra så här helt ny studieplan. Och det känns så himla bra att de lyssnar och vill hjälpa Viktor. Så jag blir jätteglad över att de är så fina på den skolan.
Dags för en kopp kaffe. Jag gjorde om, alltså jag vet inte vart jag ska ha alla växter. För att jag vet inte vart de kommer trivas. Här, de här klippte jag från den här som var jättelång här, ni såg ju. Så de får ligga här och få lite rötter, de två. Sen det här är frön från den här paletten, så får vi se. Som ligger de här, och sen är det några nya paletter, några elefantöron. Alltså kolla vad många elefantöron det var till den här stacken. Så får vi se hur den mår här. Ja, ni ser, det är lite allt möjligt här, men jag hinner inte göra resten av det här nu. Utan just nu får det här ligga här, och jag la skrivan där, för att den ska ju ändå till vardagsrummet när jag har fått skrivbordet. Så jag ska ha skrivaren där så att jag kan få bort, för allt det här, inte allt, herregud, jag är stökig som person, det vet ni vid det här laget, men mycket av det här är plugg och jobb. Och samma sak i den där bokhyllan, så är det, nej, det är ju inte, jag har ju flyttat. Det var mycket jobbgrejer där förut, men de har faktiskt flyttat ut vardagsrummet redan. Men så att vi kan få ett klint matbord och äta och baka och fixa och dona, så att jag inte behöver flytta och städa allting hela tiden. De här får stå kvar här så länge. Här är det två, här är ett elefant örebebis, får se om den tar sig. Och sen är det två paletter här. Här ska jag lägga tillbaka grejerna, och nu ska jag bara ta en kaffepaus. Jag ska hämta mellan om ungefär en och en halv timme, och jag måste ställa mig och filma för matlagningen. Men det här är i alla fall det jag gjort nu. Jag ska ta ut planteringsgrejerna också. Och så ses vi sen när IKEA-grejerna kommer, så vi kan montera lite grann. Alltså, oj, går det bra, Melly? Glassbilen kom. Jag fick sms tidigare idag och trodde att jag hade missat den. För att det stod i smset att, aj, mina fingrar. Det stod nämligen i smset att de hade saffransglass nu. Så då tänkte jag ju såklart att jag måste, oj, förlåt, jag måste testa det. Men gud, stå still här. Och så fick jag mellan en sån här. Ska du öppna din glass? Ska du öppna din glass? Fan, fan, får jag alltid sån här guldtäng varje gång. Vad har du fått för glass? Oh! Ska du sätta dig i soffan då? Wow. Ska du stoppa i munnen? Gott. Och så köpte jag i alla fall, jag är ju så här saffranstorsk. Men alltså, har ni testat den här någon gång eller? Oj, så. Jag ska faktiskt ta och prova. Sen köpte jag så här småstrutar, 30 stycken, de hade något så här billigare pris. Det blir säkert jättebra. Jag stoppar in alla de här i frysen, men vi öppnar den och kollar vad den smakar. Jag älskar saffran. Är det gott? Är det namnam? Oj, kolla. Vilken gul glass. Glass. Åh, den är god. Mm. Får man gå och sova nu? Alltså, så trött. Jag ska ta och göra lite hudvård. Och sen gå och lägga mig. Klockan är 20:09. Så trött. Klockan är typ 6:30 på morgonen eller någonting. Flygplan. Kolla, vi fick ett paket med Early Bird i morse. Ska vi öppna paketet? Och kolla.
Early Bird levererar alltid när de ska göra det. Det är aldrig något strul med dem. Går det öppna här? Åh, vad är här i? Wow! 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 Där, vad har vi köpt, Melly? En pärm till mammas bokföring. Ja, en pärm. Vad är det mer här i? Vad bra att de lägger i en sån här. Det här är överstrykningspennor, block, batterier och en tjockpenna som man kan en märkpenna helt enkelt. Och här är de här knivarna som man fick på köpet. Alltså, jag behövde ändå köpa grejer hem till mitt kontor, så då passade jag på att köpa därifrån för att man fick det här knivsättet. Och alltså, jag vet inte det här med vilka knivar som är bra, vilka som inte är bra och så vidare och så vidare. Så jag tänkte, de är värda 400 kronor stod det. Vi får väl se vad det är för kvalitet, men jag tänker att det är i alla fall säkert bättre än mitt rusta kvalitet. Du, det här är vast. Nej, vänta, vänta lite. Kolla här, Melly. Oj, kolla. Inte röra, inte röra, inte röra. Wow! Wow, ja. Kolla den här kniven. Ja, det är vast. Vet du vad vi ska göra, Melly? Jag tror att det här kan vara bra knivar. Vi får väl se. Vet du vad vi... Nej, Melly, vet du vad vi ska göra? Melly, vänta, titta. Vet du vad vi ska göra? Ska jag berätta? Ska jag berätta vad vi ska göra? Vi ska bygga ihop en möbel. God morgon, Freda. Tycker ni här i mörkret? Ja, som sagt, jag måste köpa nya lampor för att de har gått. Sen ska jag ha en lampa här också, ståendes på bordet. Vi ska gå ner i källaren och hämta en stol. Och den här stolen ligger ju längst in här säkert. Alltså, jag orkar inte. Vad är det för fel på det, eller? Ja, det kan man fan undra.
jävlar. Akta dig. Fan, är det som låter? Ska du sitta på stolen så ska vi gå hem? Det är någon jävla leksak som låter här och jag vet inte vilken det är. Och helt ärligt så kan jag inte bry mig. Skit i det, jag är helt svettig. Okej, så där ser det ut just nu. Alltså jag är jättenöjd med hur det blev. Jag ska avsluta den här vloggen här tror jag. För att jag började redigera den här igår och den är lång. Den är väldigt lång. Och jag vet att vissa kommer uppskatta det. För att vissa vill ha väldigt långa vloggar. Andra kommer inte uppskatta det. För att det är, alltså det är jättelång vlogg. Och har ni sett hela vägen hit så vet ni ju att det är väldigt, väldigt långt. Jag ska organisera här hemma. Jag ska fixa i ordning mitt skrivbord. Och jag ska ha mitt jobb och plugg där. Sen ska jag åka till tippen med alla kartonger senare idag. Eller om ett år, man vet aldrig med mig. Och det här kommer bli klurigt med honom. Han kommer vilja klättra där hela tiden och jag fattar honom. Så ja. Bra Ellie, bra tänkt. Nej men det blir säkert jättebra. Jag får lägga ner stolen bara så han inte kan klättra. Får man klättra på den? Nej. Det får man inte. Okej hörni, tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen. Jag hoppas att ni har uppskattat den. Och vi ses i nästa video eller vlogg. Nästa vecka blir det säkert en hel del. För att nästa vecka kommer ju Lovis. Och så kommer Joanna och Lina. Får ni träffa för första gången? Hon har en egen YouTube-kanal som heter Pigan Lina. Jag tror att hon heter Pigan Lina i alla fall. Åtminstone heter hon det på Instagram. Men hon är i alla fall en mjölkbonde. Vi jobbar tillsammans i vår online business. Och det är första gången vi träffas in person om man säger så. Då ska vi ut. Vi ska ut och käka lite mat. Och vi ska till Costco. Därifrån kommer jag filma en helt egen shoppingvideo ifrån. Det är första gången jag ska dit då. Sen ska jag även göra matvideo nästa vecka. Jag ska göra en shoppingvideo nästa vecka. Ja men det blir ju en hel del som ni märker. Så det kommer bli några videos nästa vecka, vilket jag verkligen ser fram emot. Jag hoppas att ni också gör det. Men tusen... Ja, där sitter du, ja. Den får du inte röra, nej. Det är mammas skrivare. Okej. Tusen tack för att ni har kollat på den här. Så jag känner mig så rörig just nu. Vi ses nästa gång. Ta hand om er allihopa. Och ni får jättegärna prenumerera och trycka på gilla-knappen. Så hjälper det mig jättemycket här på YouTube. Jag uppskattar det jättemycket. Mellan vad var det jag sa? Skrivan direkt alltså. Nu är jag lite urkopplad här. Hörru. Jag sa ju ajaj eller hur? Det får inte, tack. Ja, jag ska bara hantera det här också. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här. Vi ses i nästa video eller vlogg. Ta hand om er allihopa. Puss och kram, hej då.